Ja, jag tycker det är otroligt roligt att vara volontär på Umeå Folk för att man får chansen att träffa mycket folk som gillar samma saker som mig, folkmusik och folkdans. Och får chansen att hjälpa till vid ett så stort evenemang och vara en av de där som gör festivalen till någonting så bra som den är. Det tycker jag är otroligt roligt.